It's all gonna be here. Hello, pig! Pig, hello! Pig! Här borde ju vara 10 meter. Vad gör hon? Det är hon. Är det en totem? Ja, det där borde ju räknas som några sekunder i alla fall. Jag är tillbaka på genen. Okej, okay, ja. Ja just det, jag har ju för fan spine shield kommit på. Hej Julia. Hej. Okej. Okay. Tänk på. Ska jag hitta fler totem som blästar så vi får lite mer shadows där. Det tycker jag är trevligt. Det är trevligt det. Var fan håller du till, Erik? Check. Hon släpper. Check. Det är mig eventuellt. Okay. Inte. Måste man tänka något på vart man gör i generatorerna? Det behöver man väl alltid. Jag tänker, nu har vi gjort... Vi är ju på den tredje här nu på ganska samma ställe. Ja, jag sticker över på... Jag också. Check. Okej, vad bra. Mata bort någon typ här. Här? I en hel. Vart hon stack? Släpper mig, eller? Hon släpper mig, går mot mitten. Vart går hon? Hon går bakom mig. Säger hur, eller säger våran teammate. Hon. Jag vet inte om hon kommer att proxykampa nu, men... Det låter som att hon fortfarande är ganska nära mig. Nu... Jag vet inte. Hon är nära mig, hon är tillbaka vid mig. Ja. Om det är du som är bakom mig, Julia, så får du jättegärna ta save nu. Komma och ge lite understöd. Ha dig. Thank you. Oh fuck, make your choice. Ja. Jag sticker mot killer check. Hon är efter mig här. Ja. Andy måste gå och få bort hjälmen. Kicka mig igen utan pop, den är fortfarande 99. Jag tog och hjälpte vår mate på igen en liten stund. Jag går och tar bort hjälmen. Eller ja, försöker få bort hjälmen. Maten är snart klar med igen. Ja. Jag har fortfarande make your choice. Bättre än länge med make your choice. Ja. Right, det var första. Snart kommer lådan. Det, ja. Jag tänkte säga att snart kommer det poppas. Åh oh, jävlar, här är Erik. Jag lägger mig i pallet, by the way. Nej, här. Jo. Vad fan hände där? Du missade hon. What the fuck was that? Ja, en av er måste ju ta sig ut i alla fall. Jag börjar du på den andra igen. Ja, jag håller på. Hon jagar mig igen. Ja. Ska jag springa tillbaka till den där igen? Nej. Erik får uppehålla henne så länge det går. Om du springer långt bort från den så kan jag ju springa tillbaka. Ja, den här är långt. Jag har hela jävla arsenalen här. Är jag halvvägs? Det är bra. Du går tillbaka till mitten, den är gjord med er, tror jag. Hon är överkommittad ju till Erik, så. Ska jag gå till den i mitten? Ja, gör som du vill. Jag ändå, men nu har jag kommit så långt. Det är värt. Släpp du mig nu, tror jag. Jag är 70. Ja, men du borde nog hinna. Hon är överkommittad ju till Erik. Nu är det fan inte mycket kvar, Erik. Ding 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 ding. Då ska vi se Noah. Oh, brutal.
Brutalt. Det här kan vara lite väl overconfident kanske. Kanske, men då är det dörr. Vi bor en dörr. Så ja, Erik. Ja, hon kommer till mig. Ingen Noah. Och Erik är på väg mot den andra. Lejonrollet är bara, men det var... Och kom här, Erik. Bling. Jag har snart bling. Jag kommer snart, Alle. Oj. Ingen raka vägen. Jag bågar tillbaka till henne. Hon kan ha gått in i sneak mode. Var på väg tillbaka. Okej, okay, right. Sneak! Ah, make your choice. Jag tar bara och springer iväg. Ja, du måste... Jag tar och sätter mig på generator uppe på bryggan under tiden. What the fuck? Den här är jättemycket jord än. Kom och gör den här. Nej, jag blir klar med den nu. Okej. Okay. Jag sätter mig på bryggan. Alla, kom till bryggan sen så gillar jag upp dig. Sjuk glädje när man får bort den på först. Uff. Nice. Upp till storbåten är. Nice. Ja, det är en tvåmanna igen här så att ni kan sitta på den så går jag vidare till en annan. Oh, nice. Han är, det är bara vi här tror jag. Ja, men jag tänkte ifall Martin skulle komma till bryggan. Storbåten sen. Jag har stå. Jag är helt off idag. Jag är så jävla off så jag går inte ens offside. Hallucinerar att det är fler här än bara vi. Ja. Fan också, det här kanske går dåligt. Oh! Ja, var du latcha med henne, Erik? Jävla lång chase. Jag blir nog tagen nu. Nej, fan jag tänkte ju fejka den. Blink långt. Jag sticker mot Killer Shack. Eller Killer Shack. Fanns det någon Jenny i Killer Shack? Jag tar och... Jag rör mig på... Save på Erik. Holy shit, vilken chase. 70 på båten.